gamla maskiner, dataspels nostalgi tar över dansgolven. En kasak i stan, vi recenserar filmen om den oförskämde tv-mannen Borat. Hej och välkomna till Kulturnyheterna. Kortfilmer gjorda med mobiltelefoner har blivit filmfestivalernas nya älsklingar. Mobilfilmer visas i höst på både Stockholms filmfestival och på tidningen Gringos festival som invigdes idag. Frågan är vad som lockar mest, de konstnärliga möjligheterna eller möjligheterna till sponsring. Man fick 90 sekunder på sig att göra en film om vad som helst, om förorten. Så jag tänkte, när jag gjorde min film, så tänkte jag att det är mycket fördomar om Botkyrka. Så jag gjorde en film om fördomar. Sara Ketab är en av 7 tävlande i mobilfilmklassen. En kategori som också tagit plats på den betydligt mer etablerade Stockholms filmfestival. Vi brukar spela spel tillsammans, fika, gå på bibblan. Vi hörde ju att det var en ny telefon på gång som faktiskt var helt kompatibel för att filma med, och vi tyckte att det var en kul idé att pröva. Så vi bad 10 regissörer och frågade om de ville göra en varsin film för att se hur långt det gick att dra det här, så att säga. Tävlingarna i mobilfilmklassen är sponsrade av varsin mobiltillverkare. En produktlanseringsfälla snarare än ett kliv framåt för filmkonsten, eller? Det är väl att ta i lite för mycket och säga att det här skulle betyda någonting för filmkonsten. Det är mera en, vi ser väl som att så här långt kan man gå med hjälp av en mobiltelefon att göra en film. Det är en kul grej mest. Alla sponsorat är ju ett ge och ett ta, så att säga. Vad vi får, det är ju pengar för att realisera våra idéer inom festivalen. Film skulle jag kunna ha som hobby, lätt. Och inom den elektroniska musiken finns ett annat exempel på hur tekniska begränsningar kan fungera som kreativ motor. Det handlar om artister som använder sig av föråldrade 80-talsdatorer och Gameboy-spel när de gör musik. Chip music heter den genren. Klubben Mikrodisco i Stockholm är helt ägnad åt chip music och den estetik som har sin grund i det tidiga 80-talets dataspel på datorer som Commodore 64 och Amiga. De begränsade ljudmöjligheterna i de tidiga datorerna gjorde att musiken fick ett primitivt elektroniskt sound som nu omhuldas av en ny generation artister som växte upp med spelen. Johan Kotlinski är spindeln i nätet på den svenska scenen. Han är klubbarrangör, gör sin egen musik under namnet Role Model och har även skapat ett program som gör att chipmusiker nu kan spela live med bara ett litet Gameboy i näven. Jag gillar den här råa elektroniska ljudbilden som finns och även om den här begränsningen som följer med, det gör att artister som använder den här som gör den här musiken blir tvungna att utmana sig själva och jobba runt begränsningar. Medan skivbranschen gnäller om den illegala nedladdningen lägger chipmusiker ut sin musik för gratis nedladdning från nätet. Scenen har en tydlig gör det själv attityd och en ovilja att gå genom traditionella medier för att få ut sin musik. Johan Kotlinski ser likheter mellan chip music och punken. Det har lite med enkelheten att göra i det. Punkattityden hade ju en ganska, man tog bara en kassbas, gitarr och trummor och så bara körde man på så fick det bli vad det blir. Och här är väl lite samma, att man tar det som finns till hands och så försöker man skapa något eget av det. Chipmusikscenen hålls samman av sammanslutningar på nätet och de största artisterna åker på turnéer över hela världen. Det är långt kvar till game over för chipmusiken. Förhoppningsvis att det fortsätter och att det blir fler som är bra liveartister och bjuder på sig själva och är duktiga på scenen och gärna fler små skivbolag. Och förhoppningsvis kommer någon fet mainstreamartist också som har Gameboy som huvudinstrument. Jag önskar att det skulle ta sig in i mainstream alltså.
Ja, jo, men det kommer säkert hända. Inom kort lanseras två tv-projekt med ambitioner att utmana den anglosaxiska dominansen över världens nyhetsflöde. Katar-baserade Al Jazeera inleder sändningar på engelska den 15 november efter flera års planering. Och tre veckor senare, 6 december, öppnar nyhetskanalen France 24. Ett franskt prestigeprojekt med 80 statliga euromiljoner i budget. France 24 ska vara lika opinionsformande som CNN om 3 år, heter det. Kazakstan är ett centralasiatiskt land med 15 miljoner invånare, världens 9:e största land till ytan. Men världspressens rapportering om detta väldiga land den senaste tiden, den har dominerats av en elak brittisk komiker. My name is Borat. I'm a journalist for Kazakhstan. My government sent me to USA to make a movie film. Den kultförklarade rasistiske och fördomsfulla kazakiske reportern Borat är en av den engelske komikern Sacha Baron Cohens karaktärer. Han dök först upp i Cohens tv-program The Ali G Show och kommer nu i en långfilm där han lyckas förolämpa de flesta, inklusive Kazakstans regering. She is your wife? No, that's my wife. In my country, they would go crazy. Oh my. For these two, not so much. Ja, Fredrik, vad är det här för någonting? Det här är egentligen bara en brutalisering av det klassiska temat att en tönt eller lantis kommer till stan. Alltså Mr. Bean med Tourettes syndrom kanske i det här fallet då. För Borat, han är ju inte elak på något sätt. Han är bara riktigt, riktigt korkad helt enkelt. Och det gör att det är lite svårt, eller man ska inte ens ta hans chauvinism på allvar. Och dessutom så tycker jag att det gör, i en välvillig tolkning av hela filmen, så gör att han blir en slags en vandrande ironi över allt det som han representerar. Och vad beror då de här upprörda känslorna på, tror du? Dels på något sätt att det är en väldigt grov och plump film. Men dels också på någon slags förmynderi. För att de flesta av filmens belackare, de tycker ju själva att de ser ironin, men de tror inte att gemene man ska se det. Så det är det klassiska förmynderiet som ofta kommer upp också när det gäller religiös film, så kallad hädisk film, som Monty Pythons Life of Brian eller Mel Gibsons The Passion of the Christ. Bara att är det en rolig film då? Det ska man väl ändå mena att det ska vara det? Ja, alltså inledningsvis och bitvis så är den rent hysteriskt rolig faktiskt. Det är bara att slå fast. Cohen och gänget, de har hittat, de drar ner brallorna på många bra offer tycker jag. Amerikansk patriotism, antisemitismen inte minst, med väldigt många roliga scener ifrån. Däremot problemet är att det är som med många sketchfilmer så håller inte filmen hela vägen. De begåvade scenerna är för få. Och därför så kommer massor med infantila tilltag och det blir liksom helt enkelt mera pannkaka. Det subtila försvinner helt och hållet bort och känns mer som bajs- och kisshumor. Är det en film du kan rekommendera? Kortet? Ja, på DVD i kort format kanske, man kan spola lite. Tack ska du ha, Fredrik. Ja, det var allt för idag. Kulturnyheterna är tillbaka igen imorgon. Vi ses då.